God morgon alla glada. 6:41 visar klockan måndag 3 juni 2024. Jag är på väg till Danderyd. Hämta upp Reynolds som har uppkörning för A2 nu. 7:45 Hildinge. Så han har kört. Lätt MC A1 som det heter, 125 i något år. Det är dags att uppgradera till A2 mellanklass som man får köra i. Jag tror det blir 2 år innan man får köra upp för tung om man väljer att göra det. Det är 24 år om man ska köra upp på tung MC, men det har man haft A2 i 2 år så får man köra upp. Så det blir något år tidigare innan man kör upp. Så är det. Hämta upp honom, jag vill köra dit lite grann och sen öva lite mer krypkörning och lite säkerhetskontroll kanske på någon parkering. Och fingers crossed, får vi se. Man kan köra utan den där gula västen i eftermiddag. Ja, jag väntar på dig bara. Nu bara svänga in mot Gildinge här då, en stund. Höger. Ja. Det är typ en timme tidigare. Jag vill ha skugga. Stäng av din grej utifall att. Börja inte duscha nu utanför Trafikverket. Men jag har bara en fråga. Hur glad är man om man precis har klarat A2-kortet? Väldigt glad. Man får ju uppleva den lyckan när man är ute på vägen. Aha. Nu ska jag bara stilla. Ja, men grattis. Jag åker höger ner vid stora vägen och åker via Vallentuna hem. Vad åker du för väg? Va? Vad åker du för väg? Ja, det får jag väl se. Du kör inget efter mig till Vallentuna? Jag tar väl den vägen jag vill. Men nej, kör på riktigt, kör försiktigt. Don't do anything stupid. Okej? Okay? Ja. Capisce? Yes, sir. Congrats. Tack så mycket. Let's go. Ingen gul övningskörningsväst längre. Han är klar. Han har A2. Han är glad. My work is done. For now. Jag tror att det är typ 1,5-2 år nu innan han får ta. Jag tror han måste ha A2 i 2 år innan han får köra upp på tung. Om jag fattar reglerna rätt. Så. Ja.